Mattenmedel. Då är det vittnesförhör med Mikael Jemaye, mål B5770 för 21 och det inleds av åklagaren. Var arbetar du någonstans? Sarah Hagele. Haji Sarahello. Just nu jobbar jag inte. Var arbetar du någonstans i december? December Kavit Sarah Mirka. Victoria Park, Victoria Hemta, Oyrullah Haji. Victoria Park Nero, Haji Victoria Hemta, Oyrullah Tekal. Okej, Victoria Park hette det tidigare, nu är det Victoria Hem. Nu hette det Victoria Hem. Och vad gjorde du där? Jag tänkte på nya kåv. Sverige tackar vad vi plockade på nere. Måliga hos dig är sådär nere. Ja, vi tackar på nere. Måliga hos dig är sådär nere. Plockade på nere på nere än kåv vi. Jag städade runt omkring, håller städning. Och miljöhus, köpte miljöhuset också. Okej, så du stödde runt omkring och du hade hand om miljöhuset. Du, kan du berätta, 7 december så såg du någonting på sommarvägen? Glädjande. Medan jag städade på gatan så såg jag två väskor ramlade från uppifrån. Ja, jag såg två väskor ramla från ett fönster. Men där vi var gällde ju att gynsra hos Biblen. Men vem det som har slängt väskorna, om det är en man eller en kvinna, så vet jag ingenting. Jag har inte sett någon. Vad var det för, vilket våning var det de här väskorna slängdes ifrån? Utan bostad att kabinen är, där vi inte sändning, kabinen är i piano. Kapsat sig våningen till sändningen, det här när vi åker en annan skede. Bara att قدم تزاريب سلام تاي دربي لغا انا ناي بلوكا سلازن وركو سلام تاي كفل لغا لنا بالعلم زديابكو سيفيل تغدينا كل تبوليس اني حمنوا اوكي يو ده var från tredje våningen man slängde de här väskorna eftersom jag plockade skräp runt omkring där så pratade jag högt varför man slängde skräp eftersom jag städade där då gick jag upp till våningen. Så när jag kom dit så träffade jag två poliser. Polis mohanam na om kani? Jag förlåt kom en ane. Tazaribem slämta i drubil lokum avzi ilim tazaribem. Jag vill läsa drubben i ilim. Okej. Det var två civilklädda poliser jag mötte så här. Så jag visste inte att det var poliser så jag pratade med dem. Varför slängde ni de där väskorna så jag till dem? Så de sa till mig att de inte hade slängt. مسيم ريوم من نتن أبي لاسك تندر بينين إيلو حزمنا وريدم تحت مالتي كابتوفونين العلوي مصور مصوردنا ده حرق عندي أنا أنت حزن كم دولات من بورساتات ولا حنت زفول تنظر أخونا هنا بركون ساتم ده يا تزار بيم أوكي يا behind the slank not var är de så de timmar de föll ner med mig så för att se de här väskorna. Men jag visste inte vad väskorna innehöll. Så de kom dit med mig. Du, om vi backar lite. Kommer du ihåg någonting vad det var för färg på de här väskorna? Nej, den var så här inte nere. Så kram. Åh, hur sällan till nere? Det var inte helt svarta, men de var mörka väskor. Du såg om det kastades någonting annat förutom de här väskorna. Kallon kusundar i han kan jag ta borsa. Åh, khamz plastik aynat. Warqat di plastik di ana qariba ira akhwana na'an. Malat tu ila ira akhwana. Gen plastikin kam zwar aqat aynatin tadarbiyan ira musa. Jag är osäker men det var någon plast grej och papper också, men jag kom inte närmare och tittade på grejerna. Men det såg ju som plast och papper. Vad var det för någonting? Var det liksom plastpåsar eller var det här plast? Crime.se. Någonting?
طيب زي بلاستيك متحازي ومادي ولا طيب مثل قريبه يا اخوان ساتن بلاستيك هيلت بلاستيك دين ولا ورقه دين قريبه يا اخوان رايقين قبل على النواس اخلو اريان لا ورده اوكي يا سو دم انا دم فني في ماركن ما يو هاي انت لاك ميرك اون دي ماريك دي بلاستيك لو دي بابير Du såg du om det var en man eller kvinna som kastade ut de här väskorna? Gun sa I do wish I to send you was borsa. Hej då. Du har nu. Jag har inte sett om det är en man eller en kvinna. Anledningen att jag frågade är ju att det hålls ett polisförhör med dig den 8 december, dagen efter händelsen. Men jag hoppas att det kan låsa sig att jag inte ser polis att de har zarar i vad man kan göra. Ja, hade jag sett honom. Alla ser honom, att den har kån. Jag ser och att de ner dem. Den där på. Det är där i det. Nu har jag sett att jag ska krossa alla skälja och kan. Marie, så jag tar där på. Visst, de har fotat och pratat med mig också på plats samma dag. Det var inte bara en gång. Men eftersom det hände för länge sedan så finns det möjlighet att jag glömmer. Hade man alltid kunnat? När ni vinner? Vad vet? När ni vinner? Hade man alltid kunnat? Då var det här. Det hade inte polis med Jemmer igen. Det polis hos dem. Det hade kallat man alltid mani. Och du båda hos dem. Okej. En dag förhördes jag i polishuset, en annan dag åkte vi till platsen och vittnade från platsen. Okej, du, jag tänkte lite på det här med de här plast, för i det här förhöret då säger du, eller du har ju berättat om de här väskorna, i det här förhöret är på sidan 369 så säger du Mikael väntar på honom, då slängde han några plastpåsar. Det var inte stora påsar, det var som skräp. Mikael vet inte vad det var för innehåll i de små påsarna. Det slängdes ut flera plastpåsar. Mikael frågar då varför gör du så? Personen verkar inte höra. Vänta, vad man sagt att sen du just kan det här att kan inte ens om man i kast kan det ta zarka. Den inte kommer han att komma att stå för att han kan bli nåvarande att hävda livet. Ja. Ja. Du, hur långt ifrån var du? Hur nära var du när de här väskorna kom? Hur långt ifrån var du då? Till borstattacken då kollas räckat och kastar borstar när de var skandade inte räckat mjölka. Vad kan du säga till dig? Kanske kan jag inte räva ner det. Är det jag kan ni? Är oss eller tåten gäller nu sida med polis. Mulla information att du avgör om tåten hittar mig. Skjuta så här att du normalt. Jag kan inte. Jag vågar inte säga avståndet, men det var inte långt. Så jag har lämnat information till polisen när de frågade mig. För i det här förhöret så säger du att det var kanske 3-4 steg från väskan. Kan det stämma? Titta Visst, jag har inte mätt det, men ja, cirka. Du, har du fått visa för polisen vilket fönster, visar du för polisen i samband med förhör vilket fönster det var det hade kastats ifrån? När polisen var arg har jag tagit fönstra en i kanten över ett. Jag måste ta en i kanten över ett. När de polisen har blivit sån här? Menar du för de här polisen som väntade mig där uppe? Mm, precis. Sen när ni... Och när de har börjat med Marie Emi? Ja, visst, jag har visat dem. Tack, jag har ingen mer fråga. Jag kan ju nå det. Då ska vi se om någon av svararna frågar advokat Semi. Tack så mycket, ordföranden. Ja, det har jag. Hej. Efter att du såg de här väskorna komma ner, vad gjorde du då?
primecrime.se. Zan borsatat wadi qan sraa hayen tayyerka. Awile tazari beslimtay tawduwon allukum tan borsayle. Hey hey le tazari ben laal malati. Okej, okay, jag ropade högt varför man stängde väskorna. Och därefter? Och därefter? Zuhane. Åh, Zuhane, du måste ha nyligen till en finisteran be trappa gärna och den laal malati och sen att du gaza khababi. Sraa isla Zuhane plocka. Ja, eftersom det är mitt jobb att plocka skräp så gick jag upp till våningen. Kan du fortsätta? Det här är ju polis civil garam kultet gaza att khababi afdegay son hinmo nusata masil lahana zona aflute inebaren polis mohana selamta idurbil lahum ile och där mätte jag två civilklädda poliser. Jag trodde inte att det var poliser. Jag trodde att det var de som slängde väskorna, så jag frågade dem varför de skräpade ner. Det här nusata om kani. Jag vill inte dörbana, jag dörbana är när jag bor under. Jag vill inte dörbana är om hur de hittar mig och hur de nattar en väska. De sa inte att de inte har slängt, utan varje väska såg alltså, de till mig. De följde med mig. Är det igen? Det här är kunde jag hittar mig en borsat här. Det här går ner om dig, när jag gick, polisen är om du med. Okej, okay, de tog väskorna och sen, jag vet inte vad de gjorde med väskorna, men de sa till mig i alla fall att de var poliser. Om du skulle uppskatta hur lång tid var väskorna utan övervakning från det att du gick upp tills att ni kom ner tillsammans med civilpoliserna? Det är svårt att gissa. Jag förstår att det är svårt, men om du skulle... Om du kan uppskatta. Jag rädda nu. Kan du ha gammitka? Måg gammet si. Hasset kone och kone gegas. Anna zare bäk elni. Jag kunde zare bäk elni. Jag kan. Jag vill inte gissa för att jag vill inte säga fel. Tack, jag har inga fler frågor. Mm. Någon kompletterande. Ett ögonblick bara. Ska bara. Nej, jag har inga frågor. Så att, nej, då så. Varsågod och åklaga. Du, då när du gick upp till de här civilklädda poliserna, hur reagerade de när du berättade om de här väskorna? Och när de civilt hade någon polis att sitta i Azra Ripka i Omhajjus, inte har inget mycket till dem här och inte har kommit mycket till dem här. Kan Azra Ripka och Kullohu, kan du säga att det är mycket till dem? När jag pratade med dem så trodde jag att de bodde. Mm. Men de följde med dig ut igen. Stämmer det? Ja. Du, när du såg väskorna igen, låg de på samma sätt som innan du gick upp? Ja, shu'u wadiqan. انا مستزاربكو تزاري بيت وانا ملسي رخوكو مسوردكو مسو وصخن لعلي كما يا وين صليحين الحنت تتنتفاق لي نبرا اه نارم كوم نير بو ماركن سو روپاد هيت ingen svarade då gick jag upp direkt sen när vi var på var det som de låg där jag lämnade dem. Fanns det någon annan person, såg du någon annan person i närheten av väskorna när du kom ut med poliserna? Men polisen kommer inte kalla på sig att bara prova med att nå det här för att nå varandra mer om. Nej, det är jag har inte sett. Tack, ingen mer fråga. Ytterligare frågor. Då är förhöret slut.